Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i det sjätte loppet. Här öppnar fyra Magic Sea bra från början. Galopp var det för 11, a good point. Det är nummer 10, Red Chanclier, som även har öppnat bra från tillägg. Finns nu i ledningen här när vi kommer ur den första svängen. Andra då, nummer 4, Magic Sea. Ur den första svängen, 10, Red Chanclier. Uppför 500 meter för 4, Magic Seas del på en 13,1. Ledare gör 10, Red Chanclier RS, sedan som trea på inne nummer 1, Amazing Hazel. Där finns som första häst i andra spår nummer 3, Västerbo Tramp, andra utvändigt för 2, Ivoryam. Sedan finns som trea i andra spår nummer 9, Shapes, på innen även nummer 8, förlåt 6, Bravo Santana. Därefter 12, Husseboko, 7, Lunatic Face, lucka till 8, Let It Happen. 10, Red Chanclier RS upp till 1000 meter på en 13,9. Med 4, Magic Sea i ryggen, 3, Västerbo Tramp utvändigt, andra utvändigt för 2, Ivoryam. Fortsatt tredje utvändigt för 9, Shapes, nu finns i fjärde utvändigt nummer 12, Husseboko. Dryga 800 meter återstår. Carl-Johan Jeppsson i ledningen tillsammans med nummer 10, Red Chanclier. 4, Magic Sea finns i rygg på ledaren. 3, Västerbo Tramp först utvändigt. De kommer upp till 1500 meter. Kilometertiden är 14,3. Då stöter nummer 12, Husseboko, via tredje spår. Får ingen framför sig in i slutsvängen. Nummer 10, 10 Red Chanclier leder. 12 Husseboko fortsätter via tredje spår, ta sig kraftigt fram här via tredje när vi mitt i den sista svängen. Så är det 10 Red Chanclier som leder, men här kommer 12 Husseboko. 12 Husseboko är det som utmanar ledaren här när vi ska inför upplopp. Längre ner jagar nummer 9 Shapes och ett Amazing Hazel. Men just nu full fart där framme på nummer 12 Husseboko som har många. Längre ner till nummer 2 Ivoryam som närmar sig via stretchen med mot mål. Han är tillbaka, 12 Husseboko. Då har vi resultat ifrån lopp 6. Här segrar 12 Husseboko och Gustav Johansson. Tvåa blev nummer 2 Ivoryam Per Nordström och 3 nummer 1 Amazing Hazel Peter Ingves. Ordningsföljd 12-2-1. Husseboko som är uppförd av Boko Stables Holland BV i Nederländerna. Det är Stall Fagerhult som äger, Katarina Johansson som tränar. I sulken är satt Gustav Johansson. Kalle och Tina Johansson tar emot blommor och blad från Robert på Traryd fönster. Om vi börjar med dig, Kim. Oj, vad glad du är. Ja, det är klart. Det är underbart det. Han är tillbaka, han är frisk och det är så jäkla kul.
Hur jobbigt har det varit när han inte har fungerat för er? Ja, men jag tycker det är jobbigt för honom, för han inte mår bra. Och så när man inte kan läsa fullt ut, då är det inte så kul. Men nu är det kul. Vad hade ni läst av inför idag då? Nej, men jag har kollat upp. Han har haft dåliga blodvärden och varit sjuk innan i Borrelia och fått biverkningar av medicin och så. Men så vi har kollat. Men nu känns han fantastisk. Är det här liksom en stor seger eller en stark revansch i alla fall? Ja, men alla segrar. Alltså det är svårt att vinna lopp. Han är en jättetuff klass. Han möter ju alltid de bästa i stort sett, för alltid går på tillägg eller matchar fort. Så att det är jättestort att vinna lopp, och det är svårt att vinna lopp. Så att det är klart att det är jäkligt stort att på. Grattis. Tack så mycket. Och Gustav. Kommer fram och ställer fötterna där. Grattis. Tack. Du känns som det lugnaste i det här hänget. Kanske, men jag är väldigt glad för både hästens och Kalle och Kinnans skull. Berätta hur det är att köra Huset Boko. Det är väldigt simpelt egentligen. Han är väldigt bra när han fungerar och lättkör. Han bara travar och gör allt vad han kan. När kände du att idag vinner jag det här? Jag måste säga en bra känsla. Det när vi började provstarta. Han var riktigt på hugget idag. Jag körde ganska fort första varvet och då kändes det ännu bättre. Grattis. Tack. Och Robert från Traryd också, som fick uppleva en känslosam seger här. Vad känner du kring det här egentligen? Det var jättekul att jag hade spikat 12:an i första loppet, så att jag är jättenöjd och glad. Verkligen. Berätta lite om Traryd fönster. Ja, det är en av Sveriges ledande fönstertillverkare. Produktion uppe i Edsbyn. Där vi tillverkar ungefär nästan 3000 fönster om dagen. Om dagen? Om dagen. Så att det är en stor fabrik med 900 anställda. En fantastisk produkt som vi är mycket nöjda med. Hur kommer man till Lerum då och ert samarbete? Det är ett långt samarbete tillbaka, både inom byggfack och även med A-hus och så vidare. Så att det är en fantastisk kund. Så länge vi har dem så har vi full produktion uppe i Edsbyn. Härligt, kul att du är. Detsamma, tack för att du fick komma. Säger Robert från Traryd Fönster alltså när Huset Boko vinner lopp 6. Var till start. Galopp innan bilen släppte hade vi för 2 Seolit, 5 Revendejavi. Den som öppnar snabbast där bakom 3 Dats Cavallo. Med som 3:e 6 Aragonas, där som 4:e 4 Harlico. 5:e 9 The Lucky One.